fan, han får flytta på mig. Hej och välkommen till en ny video. Gud, fin. Jag har tvättat håret, sitter ute i solen, njuter. Idag ska jag och barnen åka till Lilltorpet i Falun. Får se vad det är för någonting. Jag har aldrig varit där, så vi ska se. Kika vad det är för någonting. Ja. Starbucks. Här på tuk. Stanna här. Hörnas. Kom. Mamma. Är det en? Behöver inte veta. Men vem ska ha den? Jag vet inte. Okej. Spring.
Ja. Men gud vad dryg han är. Vad gud. Men sluta. Helt tomt. Här är sån här kåta. Indiantält. Det är en brandsfint här. Jag vet att det inte har hänt något, eller? Nej. Det är utifall det börjar rinna. Ja, det är inte plötsligt. Ah, jag har inte mitt ben. Är det Nutsi? Nutsi trött? Är det trött, Nutsi? Var det där? Mm. Satt på mitt... Fan, han har följt oss ända sedan vi kom in. Men han är inte farlig. Ja. Pappa! Mamma. Är två kor där borta också? Ja. Så, det var jättemycket broms här. Så jag och Luca får panik. De ger sig inte heller. De bara kommer och kommer och kommer och kommer. Men det är ju mitt ute i skogen och djur. Så inte undra på. Nu kommer de. Sätter mig! Det är bra! Jag skär en inte efter dig. Det är en, vad är huggorm? En orm! Det är en huggorm! Nej, jag gör inte det!
Ja, fy fan, höll på att skita på mig. Där är. Fy fan, ska vi gå härifrån nu? Ja, men fan, jävla huggorm här. Ja. Hörde du bra? Ja, där ja. Ska du lämna dina nappar där? Ska du lämna nappen? Efter vi såg ormen då gick vi därifrån ganska snabbt. Nu, ja, en huggorm liksom. Det kan bli ett plats. Och så var det liksom en så nu åkte vi in här vid gruvan, Falu gruva, och kolla. Jag har inte sett här, men både de där två har varit där förut. Så jag vill titta, se hur det ser ut lite. Det här var ju verkligen bra på grus. Vi har bor också i Falu. Ja, där borta är det. Ja, vi går och titta här först. Ja, jag tror det är handsken. Mamma, jag tror det är handsken. Ja. Oj, oj, oj. Jaha. Oj, shit. Man kan gå in i huset. Jaha. Ja, här kan man gå in. Och vad är det nu? Där inne. Där inne är det gruvan. Ja, ska titta på det först då. Det finns lite stort snack då. Här är det. Är någon guidad? Tur. Mamma, det är gröna skratt också. Ja, hej då. Krokodil den dit kanske. Åh, här. Åh, shit, man kan ju åka bil. Ja, inte jag med. Ja. Det fick inte jag. Det är bara för sådana som ska leta efter. Jag har inte tid för sådana. Åh! Mamma! Det är lite tåg. Är det där de går in eller? Ja, man kan stå och titta där. Jag vet inte vart man gör det, men det var... Eller jo, där är jag. Det är ett område. Hej, hej, hej. Titta den här stenen jag hittade. En gruvarbetare. Ja, han är... Okej, en gruvarbetare. Han har... Gräv. Okej. Ja. Jag tror de satt här och i det här. Det är så det jag vill ha en kamera. Mamma, det är ett paket med två böcker. Mm. Jag har varit där. Mm. Ja, det är bra.
Så här ser det ut där alltså. Det är väl inte vitt? Det är guld. Men det finns vit guld och... Jag vet inte. Stål. Men det här blå då? Bly. Ja, titta! Du förstår ingenting du. Den där var ju fin som glittrar där borta. Ska vi titta på bilen nu? Svavel. Ja. Ja, titta. Titta. Kommer du inte upp?